Kristus frid, mina älskade. Vi är här utanför Åhléns City i Stockholm på Drottninggatan och vi ska förkunna med kraft av den heliga ande om Herrens namn. Det är namnet som är över alla andra namn, namnet Jesus Kristus. Amen. Jesus är Herre. Hörni mina vänner, jag kommer att ta en vers och därefter kommer jag förkunna betydelsen av den. Genom Herrens nåd och hjälp. Så här säger Herren Jesus Kristus i Johannes evangeliet kapitel 10 och vers 10. Johannes evangeliet kapitel 10 och vers 10. Tjuven kommer inte utom för att stjäla, slakta och förgöra. Jag har kommit för att de ska ha liv och ha det i överflöd. Vad betyder det här när Herren Jesus säger att tjuven kommer bara för att stjäla, slakta och förgöra? Han pratar här om djävulen. Jesus Kristus avslöjer djävulen och varför djävulen kom, varför djävulen föll. Ljusets ängel, Lucifer, som inte ville ha den här positionen kvar att underordna sig Gud. Han föll på grund av hans högmod. Herren Jesus Kristus sänkte honom och tredje del av änglarna sänkte han därefter. På grund av att de följde den här högmoden som kom ur Lucifer. Ur hans tanke att han ville sätta sig på Guds tron. Och han ville inte hålla sin position. Så han kom för att stjäla och slakta och förgöra. Och vad är det första han skälade? Vad är det första han gjorde? Det första han gjorde efter att han föll, han gick till Eva och han lurade henne. Han sa till henne, Gud vet att era ögon ska öppnas när ni ska äta från trädet, kunskapsträd om gott och ont, och ni ska bli som Gud. Så han skälade det som är sant och han gav dem det som är lögn. Han bedrog henne. Så länge som han pratade med henne, hon hade inte fallit i synd än. Men när hon gick på det och hon tog och åt, fast Gud hade sagt det där klart och tydligt till Adam, den där dagen du äter av denna trädet, han skulle få äta från all träd i lustgården förutom en, kunskapen om vad gott och ont är. För att man ska inte leva som en robot, man har fri vilja. Om han hade fri vilja då kan han gå om han vill. Men det finns också en konsekvens för viljan som människan väljer. Eva valde att ta emot lögnen och förkasta sanningen. Och hon gav Adam därefter. Och det är det som skedde, att de dog på ett andligt sätt. Det blev en separation mellan Gud och människan. Därefter man dog på ett beteendemässigt sätt. Och den tredje döden var köttlig död, en kroppslig död. Det är därför döden kom in till världen. För Gud har inte skapat människan för att dö. Döden kom som en konsekvens för olydnad mot Gud. Och Bibeln säger också att syndens lön är döden, men Guds gåva är evigt liv i vår Herre Jesus Kristus. Och vad är det han har slaktat? Han börjar slakta människor. Det är därför vi ser dödande överallt. Det är därför vi ser det så lätt, så som man dricker ett glas vatten. Så som man går runt och tuggar på en tuggummi. Människorna slaktas höger och vänster, överallt. Och det börjar öka mer och mer. Det är djävulen som ligger bakom detta. Han är en mördare. Det är vem djävulen är. Det är därför när hans ande härskar över människor, de börjar inte bara begå brott emot Gud, för synden är ett brott emot Gud, utan de börjar slakta varandra, hata varandra. Och det är såklart för att de lever i högmod, de tror att de vet bättre än Gud. Och vad är det för att göra? Han förgör ditt liv, djävulen, när han tar över dig helt och hållet. Han förgör hur du tänker som en människa. Du kan inte tänka klart. Du märker oavsett hur du tänker, du får inte till det. Oavsett vilken tankesätt du går efter och vad du känner, oavsett, även om du lyckas med massa saker, men du märker att det fortfarande är tomt inombord. Och att du är less på livet och du får självmordstankar, ångest, djupa depressioner och ständigt rädsla och osäkerhet och massa oro.
För här sätter djävulen förgör människan på grund av att människan lever i synd. Och så länge människan lever i synd, du lever under slaveriet av onda andar. Och under så kallade gudar, men inte, de är inte riktiga gudar. Det är avguderi, det är onda andar som bedrar människor. Att de tror att det här är Gud som de går efter och tillber. För att människan har behov för att tillbe Gud. Det är inte Gud som behöver din tillbedja. Du behöver tillbe Gud för att tillbedjan till Gud gör att du får relation med Gud, att du lär känna Gud, du får frid och kärlek och nåd och förlåtelse och befrielse. Och du lär känna sanningen och sanningen kan göra dig fri. Och sen får du evigt liv, för att det är bara Herren Jesus som kan skriva ditt namn i livets bok i himmelen. För han är den enda som tog dina och mina synder på korset. Det är därför det står om djävulen, han kom för att förgöra. Men Jesus sa också varför han kom. Han sa, jag har kommit för att de ska ha liv. Och det livet är i överflöd. Så vad innebär detta? Det innebär om inte du har tagit emot Jesus Kristus, du har inget liv. Du har inget liv. Det är det enda du går efter, vad du känner och inte känner. Du går efter smaken, luktsinne, synen, beröringen och allt det där som förändras. Det förändras. Den kan inte bestå. Det förändras. Vädret förändras. Människorna förändras. Allting förändras förutom en. Det är vår Gud. Det är därför Herren Jesus Kristus, det står om honom i Bibeln, han är igår, idag och för evigt. Herren Jesus Kristus är den enda som kan ge dig liv och liv överflöd. Herren Jesus Kristus, vår sanna levande Gud och hede, han tog en människoform för att bli korsfäst för dig och mig. Det som du har läst om, jag vet inte om du har läst om detta eller inte, angående Kristi korsfästelse. Jesus blev korsfäst för att ta dina och mina synder, vår dom, vår förbannelse, vår straff. Han dog i ditt och mitt ställe för att ge dig liv och liv överflöd, liv i kärlek, i frid, i glädje som inte förändras. För det här är Guds egenskaper. Herren Jesus Kristus är fridens furste. Han sa, det är friden jag lämnar till er och min frid jag ger er inte som världen ger. Varför? Världen lurar dig, det är en fallen värld, det som härskar över världen, det är djävulen. Och djävulen är en lögnare och far till alla som ljuger. Så hur länge ska du fortsätta med Satan? Satan vill att du ska hamna i helvetet. Det är Satan som plågar dig dag in dag ut. Det är därför du mår inte bra. Det är därför han lurar dig hela tiden. Han säger, oh, man, kom och drick lite. Och du dricker och du mår fortfarande dåligt. Dagen efter du har en ångest. Och kom och ta lite droger. Kom och gör en av andra. Och du gör massa saker. Och du lever i slaveri. Du lever i prestationer dag in dag ut. Och sen han lurar dig, han säger till dig, du är ful och du är en och andra och du behöver ändra på dig själv hit och dit hela tiden. Och han pekar hela tiden på utsidan för att kunna lösa problemet på insidan. Men insidans problem, det är synden som lever i dig. Och synden är väldigt syndig. Synden har sänkt hela mänskligheten och det har förstört våra liv allihopa. Det är därför Herren Jesus Kristus kom för att ge oss liv och liv överflöd. Jesus kom för att genom hans sår, vi kan bli helade. Det är bara genom Jesu blod du kan få förlåtelse för alla dina synder. Det spelar ingen roll vad du kan åstadkomma här på jorden. Det spelar ingen roll vad du kan äga eller inte. Vet du varför det spelar ingen roll? För vad ska du ta vägen efter döden? Vad ska du hamna efter döden? Du som är less på hur du ser ut, du går och ändrar på ditt utseende. Du går och ändrar på, du färgar om håret, du gör om dina kroppsdelar. Du går och hoppar mera saker och ting, du går efter materialismen. Du är inte nöjd med dig själv så du är rädd, du går och slår sönder människor. På en ring, ni samlas två stycken för att bli kända och få pengar och de förstör varandra. Och de kallar det här spott och det här är ren ondska. Sen är du så rädd att du går in i en gäng kriminalitet. För att du upplever på något sätt att det här är någon slags trygghet. Men det är ingen trygghet. Det där är ingen trygghet. Tryggheten kommer från Jesus. Den kommer inte från världen. Den kommer inte från våra känslor som förändras. Och sen går man runt och tror att egentligen vi kommer från en apa. Och det är därför en apa kan inte göra en sked ens. Och det är därför fortfarande människor inte kan förändras. Så hur kommer det sig? Att det inte fortsätter från det där stannat. Sen kom liksom Big Bang och körde över det här med Darwins lögner. Egentligen bara, det var en explosion. Testa du någon gång och
gör explosion i ditt rum. Vi ska få se om det blir väl möblerat på ett bra sätt. Jag tror att det har blivit ett Big Bang i din skalle. Inte någon annanstans din dåre. För att Gud har skapat himmel och jord. Gud har skapat allt och alla. Gud har skapat allt levande. Och denna enda sanna guden som har all makt, han älskar dig och han älskar mig. Och han visar genom korset sin kärlek för dig och mig. Ja, Jesus älskar dig. Jesus kom för att du ska ha liv och liv överflöd. Jesus mötte mig för mer än 15 år sedan. Och när Jesus Kristus mötte mig för mer än 15 år sedan, jag blev befriad från självmordstankar, depression, ångest, hat, bitterhet, sexuell omoral, drinkeri, rökning, missbruk av droger och försäljning av droger. Jag blev befriad från djupa sår. Jesus läkte alla mina sår. Jag är inte ensam. Jag är inte ensam. Jesus har mött miljontals människor och räddat dem. Var och en som kallar Herrens namn, namnet över alla andra namn är Jesus Kristus, så har Herren Jesus mött dem och befriat dem och räddat dem. Och det finns så många vittnesbörd. Du kan bara öppna din YouTube-kanal och bara skriv Jesus save my life, eller Jesus heal me, eller Jesus meet me, eller Jesus har räddat mitt liv, eller vittnesbörd om Jesus. Så får du höra hur många som vittnar om vad Jesus har gjort med dem och räddat dem och befriat dem. Vad har du för fråga? Vad är det du tänker på? Ja, undrar. Jag är homosexuell. Vad sa du? Jag är homosexuell. Ja. Vad händer då? Jag tror inte att du är homosexuell. Varför? Jag ser att du inte är det. du står här och ljuger. För jag ser att du inte... Jag kan se när en homosexuell är en homosexuell. Han är det på riktigt. Han har blivit lite mobbad. Alltså, han, jag tror inte att han är homosexuell. Han är det på riktigt. Jag lovar det. Nej, alltså seriöst. Ser du att jag är manlig? Vad sa du? Att jag är... Nej, får jag fråga dig en sak nu? Sure. Hur kan du veta om det en person är en han eller hon? Kul. Nej, du menar att man har en snobb, du är en han? Ja. Så genom födelsen man vet att man är en han eller en hon? Ja. Okej. Okay. Känner du till skapelsen och hur Gud skapade Adam och Eva och så vidare? Mer eller mindre alltså. När Gud skapade Adam, vem skapade han till honom? Okej, du har svårt att säga det. Det är Eva. Jag förstår. Okej, men om vi säger så här. Hur kommer livet? Kommer inte livet genom en man och kvinna? Jo, men jag gillar inte. Vad sa du? Jag gillar, alltså, vem om inte vi ska funga? Nej, men det handlar inte om det. Det handlar inte om vad du vill och inte vill. Det handlar om Gud och hans ordning. Hänger du med? Ja. Och sen du frågade mig angående homosexualitet. Homosexuella, de mår jättedåligt. De har problem med sig själva. Ja, det kan du låtsas. Det kan också en pedofil säga det här, att han mår bra när han ger sig på ett litet barn. Eller en annan person som slår sönder de andra eller tar droger, är kriminell liksom, när han gör kriminella handlingar. De kan också säga liksom, jag mår bra av det här, jag får kick av det här. Det är inte allting som man mår bra är bra och är rätt. Och det är inte allting som man älskar är verkligen värt att älska eller är en äkta kärlek. Nej, alltså, jag ser inte att jag mår bra av att vara bög specifikt. Jag säger bara att jag mår bra generellt. Men jag är också homosexuell. Okej. Så... Ja, men du ska veta. Jag tror inte att du ser sanningen här. Fortfarande, så du vet om det. För jag tror att du står här och ljuger, men det spelar ingen roll. Jesus älskar alla människor, även homosexuella, han älskar dem. Jesus älskar alla mördare, alla homosexuella, alla pedofiler, alla våldtäktsmän. Lyssna mig. Jesus älskar alla människor. Varför? För vi alla människor, vi är syndare. Jesus hatar synden och inte människan. Bibeln säger, så älskade Gud världen att han utgav sin enfödda son. För att vara en som tror på honom inte ska gå förlorat utan ha evigt liv. Hänger du med? Så det som hände på korset, det hände för din skull och för min skull. Vi får ett nytt liv, en ny tankesätt, ett nytt hjärta när vi vänder om till Jesus. För vad är det vi söker, vi som människor? Vi söker att bli omtyckta och vi söker uppmärksamhet och vi söker att bli älskade, visst? Vi söker efter kärlek. Men homosexualitet har ingenting med kärlek att göra. Vet du varför? För kärleken hänger inte mellan naven och knäna. Sexuell omoral, homosexualitet och allt annat som har med synd att göra, det handlar om lust och begär och inte om en sann kärlek. Okay. Kan du definiera kärleken för mig? Nej, bara innan jag gör det, jag säger att det är som så här, man föredrar blondiner över brunetter, så föredrar jag män över brunetter. Det handlar om lust och begär, det handlar om ögonsbegär, det handlar inte om en sann kärlek. Förstår du? Kan du definiera kärleken för mig? Kärlek, att älska någon. Kärleken att älska någon? Ja. Det kan vem som helst påstå. Ja, jag gjorde det. Men om du älskar en person
du vållar inte skada till din nästa. För kärleken vållar inte skada till min nästa. Kärleken söker inte sitt. Kärleken är inte uppblåst. Förstår du? Kärleken glädjer sig inte över orätten. Synd är orätt. Hänger du med? Ja. Kärleken är inte självisk. Det du pratar om, det är inte kärlek. Det är lust och begär. Hänger du med? Om jag älskar min nästa, jag skadar inte henne. Förstår du? När jag levde i synd, jag levde i sexuell omoral innan Jesus räddade mitt liv, då älskade inte jag personen. Jag såg en person som ett lik bara. Att man skulle bara liksom ha liksom program, att liksom gå efter begär, förstår du, och lust. Och kärleken har inte, den räddar från köttets begär och lust. Kärleken är Gud. Bibeln säger, om vi förblir i Gud så förblir hans kärlek i oss. Men hur kan vi förbli i Guds kärlek? Genom att vi vänder om till Jesus och tar emot hans gudomlighet och hans ankomst i människoform och hans korsfästelse på korset. För att det står, men Gud bevisar för oss hans kärlek medan vi ännu är syndare. Kristus dog för oss. Så Kristus dog för dig på korset. För att du ska kunna få ta emot Guds ofattbara kärlek. För att du ska kunna bli en ny skapelse. Och försonas med Gud och bli ett Guds barn. För Gud älskar dig. För han vill inte att du ska gå förlorat för evigt där djävulen ska vara i hav av eld och svavel. Utan han vill att du ska vara i himlen. Okay. Förstår du? För att Jesus säger så här. Vad hjälper det när en människa vinner hela världen men förlorar sin själ? Vad hjälper det dig att du går efter din lust och begär när du kommer att förlora din själ? Oavsett vad det är. För att när du går efter lust och begär, efter lite stund du kommer bli less på det här. Du kommer söka annat. Och du kommer aldrig vara nöjd. Du kommer bara gå efter mer och mer vad dina ögon ser. Vad lusten vill ha och allt det här. Och det kommer aldrig ta slut det här. Men det här är inte ett liv. Utan det här slaveriet under onda andar. Om man lever i synd. Jesus sa så här. Var och en som lever i synd är syndets slav. Och du lever i slaveri. Men när du tar emot Jesus Kristus, du blir ett Guds barn, Guds heliga ande, sanningens ande kan befria dig. Hänger du med? Tror du på det som Jesus gjorde för dig och mig på korset för mer än 2000 år sedan? Ja, jag tror att han fanns. Jag tänker bara säga, jag älskar Jesus som en annan man, inte riktigt homosexuell. Jesus är Gud och Herren som har skapat allt och alla. Herre, och jag är också Herre. Han är Herre och Gud, du är inte Herre, du är en människa. Jag är en människa, men om jag är en människa. Gud är inte en han eller en hon. Gud är anden, säger Bibeln. Men när han kom och tog en människoform. Varför? För synden kom genom Adam, första människan. Och genom den nya Adam, Jesus som kom i människoform, lyftes våra synder på korset så vi kan få en ny skapelse. Nej, men det du står och skojar. Men det där är på riktigt, förstår du? Jesus har krossat döden med sin uppståndelse. Det är därför de som har tagit emot honom, de har uppstått med honom. Han sa, jag är uppståndelsen och livet. Den som tror på mig, även om en han dör, ska han leva. Frågan är, vill du bli förlåten för dina synder? Vill du försonas med Gud i liv? Nej, alltså jag måste gå nu. Kan jag få med min Instagram i videon? Kan ni plugga mig i videon? Nej, det behövs inte. Det där. Men det är ingen fara, du kan kolla på Guds sanning sen, okej? Okay? Den heter Guds sanning, Herren välsignar dig. Så nu kommer jag fortsätta med det där. Så när jag går tillbaka till det där, det handlar ju inte om lust och begär. Det handlar om Guds ovillkorliga kärlek. För Gud älskar dig och han vill ge dig någonting du inte har, min älskade. Jesu korsfästelse, det var inte en slump. Jesu korsfästelse, det var Guds plan för räddningen för var och en av oss. Jesus sa, ingen tar från mig min själ. Jag har makten till att lägga den när jag vill och ta den när jag vill. Och han sa till judarna att de kommer bryta ner templet. Vilken tempel? Hans kropp. Och han sa, jag kommer att resa upp den på tredje dagen. Så min älskade, om du vill ha förlåtelse för dina synder, nåd, kärlek, frid, läkedom, befrielse. Om du vill bli på riktigt ett Guds barn, om du vill att Jesus ska lyfta bördan som tynger dig. Om du vill ha meningen och målet med livet och evigt liv i himmelen, att du behöver öppna ditt hjärta för Jesus Kristus. För Jesus Kristus är den enda som har älskat dig med ovillkorlig kärlek. Och han är inte vem som helst, vi pratar om Gud. Jesus är Herre och Gud som har all makt till att kunna befria dig och bryta ner varje kedja och böja som håller dig. Han kan läcka dina sår, rena dina känslor. Jesus är den enda som kan ge dig liv och liv överflöd. För utan Jesus, du har inget liv. Du lever efter ditt jag och egoistiskhet, självcentreringen. Det är därför du mår som du mår. Och det är inte droger och det är inte alkohol. Det är ingen terapiträff. Det finns ingenting under himmelen som kan befria dig eller läka dig eller förlossa dig förutom en. Och hans namn är Jesus Kristus. Amen. Den här, kan du läsa?
Kör, och kör. Okej, bro. Och sen kan du få... Har du inte din bibel hemma? Jo, jag har den, men yani... Alltså, jag har aldrig läst bibeln på svenska. Här får jag. Och grejen är den här att... Många av mina vänner säger att bibeln, när man läser den, man blir mörkare. Man blir vad? Mörkare. Mörkrädd? Ja, när man läser den på svenska. Okay. Jag var själv chockad. Jag är själv kristen och ortodox. Jag är själv diakon i den syriska ortodoxa kyrkan. Yani, när jag läser bibeln, jag finner harmoni. Så jag vill se vad som är så speciellt i den svenska översättningen. Vilket jag inte tror, yani. Det är inte bibelfilmat, eller? Vad säger du? Det är kristen kanon. Yani, det är därför jag undrar, yani, vad... Bror, Jesus sa så här. Det är ordet jag talar till er är ande och liv. Jesu ord i Bibeln, den helar de som har sår. Den ger förlåtelse för de syndare och befriar dem. Den tar människorna från mörkret till ljus, från död till liv, från lögnen till sanningen. Jag vet inte om det, för att jag läser Bibeln på arameiska, grundskriften. Alltså Bibeln skrevs ju på latinska, grekiska, hebreiska och allt det där. Och det där är översättning från det. Ja, så det är därför jag undrar, vad är det som är skillnaden på originalskrifterna? På svenska. Det, vet du hur många översättningar det finns? Jag har ingen aning, för jag läser bara flera tusen. För det är därför jag läser den på arameiska. Absolut, men vet du vad det som är underbart med så många översättningar? Den ger oss ännu rikare förstånd om vad Gud säger. Men självklart och såklart att man ska gå till grundtexten. Ja, för då får du ju rätt svar. Absolut. Men det är inget fel heller att läsa översättningar. Jag säger inte att det är fel. För att utan jag måste bara... ha förstånd på sitt modersmål. För jag har varit lite fundersam över att varför, alltså jag får den feedbacken av mina vänner som inte pratar arameiska, att de varit mörkrädda. Det är därför för första gången jag ska läsa Bibeln på svenska och bilda mig en egen uppfattning. För jag har redan min uppfattning när jag läser den på mitt modersmål. Absolut, det kan du göra. Det är inte mer än kärlek och respekt. Nej. Och Nej, det kan du göra, bror, det kan du göra. Jättebra. När människorna blev frälsta, Guds ord nådde dem på det språket som de förstod. Till exempel på pingstdagen. De pratade inte med dem någon arameisk eller annat språk, bara detta hebreiska, bara just detta. Ja, du kan få det. Men de pratade med var och en av dem som hörde dem, talade om Guds gärningar, de hörde deras modersspråk. Det är tungt att tala. Ja, det är språket för att de skulle förstå. En härlig bror. Gud välsignar dig. Detsamma. Har du barn och bror? Jag har en son. Okej, har han sådär... Hur gammal är han? Han är 8 år. Har han sådär någonting om Jesus? Han är ännu värre än mig när det kommer till Jesus. Så han har barnbibeln? Ja. Han läser barnbibeln. Han pratar om Gud med människor som är icke-troende. Ja, det är härligt. Och säger alltid, må Gud vägleda dig till Jesus. Okej, Gud välsignar. Må Gud välsigna dig. Presence, Lord.
Wonderful. It's important to have a relationship with our Lord.
Jesus Christ and be filled with His Holy Spirit. Yes, we know, we know. Wonderful. Yes. God bless you. Very religious in Spain. It's important not to religion, it's a relationship with God. Yes. Good, let me know. You're born again? Uh-huh. You're born again, Christian? Relationship with the Lord? I can give you this, it will explain to you. It's better. Here. So you can have it. It explains to you about salvation. Okay, because someone is waiting for me. Okay. Can you have your name? Amen. Do you have it? Have you lived this way? Have you lived this Exakt. Exakt. Den som är nöjd med Jesus. När du vänder om från dina synder och ber honom att komma in i ditt hjärta.
och befria dig och rena dig genom hans dyrbara blod, då kommer den heliga ande komma över dig och frälsa dig. Det är en annan sak när du stoppar in i Jesus med dig. Du kan be honom att komma in i ditt hjärta. När han mötte mig för 15 år sedan, han befriade mig från sexuella moral, helgningspunkter, ångest, demokrati, droger, personer och jag vet inte allt för varje. Jag har heller för sin vän. Kan man leda en sån här bror? I can give you English if you want. Okej, no problem. Vet du vad det är? Det finns ingen godhet i oss, oavsett vilka vi strävar, som kan få Gud att vara nöjd med oss. Vet du varför? För att vi har gift i oss och det är synd. Han förlåter om man vänder om till honom och tar emot vad han har gjort för oss på korset. Varför korsfästet tror du överhuvudtaget? För ingen av oss kan rädda sig själva. Och alla Guds profeter som kom innan berättade om Messias som ska komma och ta världens synd. Och Jesus som är annat Gud här, han tog människor för att ta vår plats på korset. Det är därför Jesus så älskade Gud världen. Att han gav sin enfödda son för att vara en som tror på honom inte så går det något evigt liv. När man tar emot Jesus Kristus, man tar inte emot massor av profeter eller någon religion här i världen. Utan man tar emot hans kärlek och den heliga handen. När man bekänner honom som Herre och förlåter sina synder och låter sig döpa sig på honom. Då blir man förkymrad med Gud och blir frisk på honom. Och så blir man honom. Och tur med Gud kan hjälpa er att tro. För det är inte så som att du ska prestera på honom, du ska tvinga dig. Utan till exempel din familj. Varför har du så nära relation? För du har växt upp med dem. Förstår du om det är pappa eller mamma eller en och andra vis? Exakt. Och sen, du litar på mamma, vi tar till exempel mamma, eller pappa till exempel, mer än de andra. Exakt. Mer, eller hur? Varför då? På grund av att du har uppväxt där och du har fått den här beröringen och den här kärleken och värmen och ömheten och ömsesidigt och allt sådär. Förstår du vad jag menar? Omsorg och så. Men Gud kärlek är med sig av Jesus Kristus. Min mamma kan sova. Gud sover andra. Nej men det är sant. Min mamma kan svika på något sätt. Eller hon kan säga något som hon kan inte hålla. Men Kristus han är trofast och han svikar andra. Han kan över våra hjärta och våra liv och när vi får våra kärlek och frid och glädje och mål så att vi inte behöver instrukta döden för att vi kommer veta att vi kommer vara i himmelen och det är en sekret att våra vad han har gjort för oss. Och det är vad det betyder att bli frälst, bli rädd att de kommer undan domen. Domen som ska drabba hela mänskligheten för Gud som han dör när han dör med rättvis. Jag vill inte att vi ska gå förlora för evigt, men Jesus är rädd att du vill frälsa. Vad står ni någonstans när det gäller tro? Eller tror och tror inte och driver det vi har en gång i mitt fall. Några behöver ateist, andra behöver du tro. Har du tänkt på varför det är så här viktigt? Det beror på hur du känner. Är det så? Ja, absolut. Men skulle jag kunna ge dig en sån här? Du kan leda av sig, jätteviktigt. Om jag får, om ni inte har det och är intresserad att läsa, så kan ni få varsin en sån här om ni inte har det. Ja. Har du fått det? Så mina älskade, vi prisar och ärar vår levande Gud och Herre och Herde och Mästare och Skapare. Jesus Kristus. All ära tillhör hans heliga namn som är högt över alla andra namn. All ära till honom som har älskat oss med evig kärlek. All ära till Herren Jesus som har kommit för vår skull, för vår och för din skull och fullbordat allt på korset. Halleluja. Och han sa, kom till mig alla ni som är tyngda av börda och sliter och jag ska ge er vila. Det är fullbordat, det är klart min älskade. Du kan också bli ett Guds barn. Idag du kan bli ett Guds barn. Idag du kan bli frälst. Idag du kan få läkedom och förlåtelse och befrielse. Idag du kan komma in i Guds rike. Idag vår eviga Gud och Fader, halleluja, kan bli din pappa.
och Herren Jesus kan bli din herde och din herre och mästare. Om du vill bli frälst, det kommer att vara frälsningsbön på slutet. Och Herren kan möta dig och frälsa dig, min älskade. Mina älskade, jag uppmuntrar er att fortsätta i bönen. Fortsätt, släck inte anden, fortsätt att be, fortsätt att älska. Fortsätt att hämta en ny kraft från Herren. Fortsätt. Fortsätt att välsigna och inte förbanna. Fortsätt att läsa Bibeln. Fortsätt att låta Guds ofattbara ord som är ande och liv att strömma från vår evige Gud och Fader nu in i ditt hjärta, in i ditt liv, in i ditt sinne. Halleluja. Var inte ledsen och tappa inte hoppet. Om Herren Jesus stänger en dörr, om han stänger en dörr, han kommer att öppna en annan. För Gud stänger och ingen öppnar, och han öppnar och ingen stänger. Det är för din egen skull. Var inte ledsen för det om det har skett, för du ska få se hur Herren har något annat som är bättre för dig. Oavsett om det gäller partner, om det gäller arbete, om det gäller vad som helst. Lita och förtrösta på Herren Jesus Kristus, för han är din herde. Därför ska ingenting fattas dig. Men ha ditt hjärta i Herren. Ha din tillit på Herren, din förtrösta på Herren, inte på din egen förstånd. Ha en helig frukta, be om helig frukta. Säg Herre, jag ber dig Jesus Kristus, lägg en helig frukta in i mitt hjärta gentemot dig Herre. Jag vill frukta dig Herre, jag vill älska dig, jag vill inte såra dig, jag vill prisa dig, jag vill välsigna dig, jag vill ära dig, för att du är värdig att ta all ära. Halleluja. Det kommer vara en svårare tid än vad vi går igenom, och det känner ni till, mina älskade. Det kommer vara det. Du kanske borde gå igenom det här på en eller andra sätt, men backa inte. Backa inte, stå fast vid det kallelse som Herren har kallat dig. Och var inte rädd. För att ibland vi tappar hoppet, vi blir svaga. Det stämmer, vi är människor. Och vi har en fallen natur i oss, men vi har också en ny natur som förnyas till kunskapen om vem Herren är. Ett rätt förnyelse, rätt kunskap, i kärlek, i frid, i glädje, i Herrens nåd som har påbörjat och som kommer att fortsätta med dig. Så glöm det som var och grubbla inte över det som var, och se framåt. Halleluja. Och lita på Herren. Lita på Herren. Även om det börjar kännas konstigt till er. Jag vet inte vad du går igenom, men jag vet bara en sak. Oavsett vad du går igenom, Herren är med dig. Oavsett vad en som än händer, om du är pånytt för ett Guds barn som är född från ovan, som har fått den heliga ande, som har fått över sitt liv Herren Jesus Kristus som Herre och Herre, han lämnar aldrig dig och han överger aldrig dig. Oavsett vad en som händer. Du säger till mig, ja men det ena har gjort så, det andra har sagt så. Vad har Jesus med det här att göra? Vad har Jesus med dina felbeslut och mina felbeslut ibland som vi tar? Herren har inte med det här att göra. Du väljer och du tar konsekvensen för det. Jag säger inte det här för att du ska ha en självfördömelse, utan Herren kan hela dig om du har valt fel på en eller andra sätt och du lider av detta. Du behöver inte fortsätta att leva det här lidande. Herren kan komma med en mäktig röst och läkedom. Så skaka av dig och fortsätt att prisa Herren och välsigna honom och följ honom. Ära namnet Jesus Kristus, mina älskade. Lägg tummen på det här videoklippet, sprid den och var med och kanalen om du inte är med. Herren är nära, Maranatha, mina älskade. Må Herren Jesus Kristus, vår älskade Gud och Herre och Herre, han som är rik på nåd och kärlek och frid och glädje, omfamna dig ännu mer och välsigna dig ännu mer. Och jag ber i Jesu Kristi namn att du ska uppleva Herrens läkedom på ett djupare sätt och en mäktig frihet. Och må du vara välsignad vad än du går, i Jesu Kristi namn. Amen, amen, amen.